och välkomna till Gustavsbergsbrott. Med oss i studion har vi Leif G.V. Persson. Hej Leif! Hej. I kvällens program ska vi ta upp svartsjukemordet på Svetlana, 32 år, från Moskva. Hur går det att gå i skogen, professor? Tänk på din höft nu. Är du inte lite för gammal för det här, professorn? Nej. Jag kan lilla stumpan sköta sitt och så kan jag sköta mitt och så är det bra med det. Mm. Ja. Ja, Leif. Vad har vi här för någonting? Ja, man kan ju se direkt här att det ganska klassiskt fall av svartsjukemord. Här kan man ju se på sprutbilden här att det är ett tungt vapen som har använts här. Va? Det är troligen en stor kniv av något slag. Som man kan då se här på kroppen så ser man att det har begåtts grovt våld mot såväl underliv som hjärta här. Och hjärtat, som vi ser, separeras från kroppen. En vansinneshandling då, helt enkelt. Mm. Skulle du kunna beskriva händelseförloppet där? Ja, det är fredag. Svetlana, moroffret, har ju bråkat med sin pojkvän Igor då. Svetlana! Igor! Min ryska björn! Min ryska snöta! Vi har vandrat i många år. Vill du nu gifta dig med mig? Igor! Min ryska björn! Jag har träffat en annan! Svetlana! Och du var en suka åt mig! Igor, vad gör du? Vilt i kniven! Igor! Igor! Och Igor, han blir helt utom sig. Hämtar farfars gamla slaktkniv. Och ja, kort och gott gör processen kort med Svetlana. Min snälta Svetlana! Vi skulle gifta oss. Jag skulle möta henne i parken. Men hon kom inte. Vad är med detta odjur som har mördat min Svetlana? Han ska få betala priset. Det var allt för ikväll. Nästa vecka tar vi upp styckmordet på toalettfabriken. Häng med oss då.